I den här videon kommer vi fokusera på ben. Ben som går in i resten av kroppen och samverkar. Du kommer ha 2 stycken block eller motsvarande. Ena blocket mellan benen. Så en del kommer sitta på smala läget, andra på breda. Det beror på hur vi liksom är byggda. Börja med där. Kanske inte hela vägen upp. Så. Precis som du har 4 punkter i handen så har du 4 på eller undersidan foten. Stortåknoge, lilltåknoge in och ut så det här. Lyft dina tår så du känner de här 4 punkterna ner. Att vikten fördelas jämnt så kan du sätta ner tårna. Från det här, lyft upp från hålfoten, insidan, bena till blocket så känner du verkligen kramar blocket. Och när jag säger krama blocket så är det inte Hulken allt du kan utan krama in. Och det är nästan så att den här stabiliteten kan hjälpa dig att slappna av in i benas trygghet. Från den här stabila grunden så kan du också bygga ryggraden upp. Och sätta händerna på kortsidan om blocket. Börja med att bara slappa av armarna men kom ihåg att hålla i blocket. Krama in mot blocket mellan benen. Kom upp på tårna. Och ner på tårna. Naven lätt in. Så du behöver inte suga in naven som att det går förbi en snygging. Utan mer som att du lite lätt skrattar. En liten lätt aktivering. Kommer upp. Krama in i blocket. Krama in i blocket. Gå ner. 2 till upp. Ner aktivitet från tårna ut genom hårstrået på huvudet. Upp. Jag sa 2. Vi kör en till. Upp. Och ner. Fortsätt krama in mot blocket. Jag ändrar bara på mig så du får se. Du kan stå stilla. Behåll händerna på den här kort kanten på mattan. Kramar in mot blocket mellan benen men också in mot blocket mellan händerna. Drar in över armarna. Stunk i skulderna eller i axlarna. Men tillåt skulderna att röra på sig när du lyfter blocket fram. Ungefär axelhöjd. Krama in så kommer du upp på tårna. Och stannar. Kan du behålla känsla av lätthet i axlar fast du lite lätt lyfter axlarna när blocket lyfter upp. Du följer med. Lyft upp. Upp. Och när du känner att armbågarna liksom börjar fläka ut åt sidan och det känns som att du får ont i nacken. Då har du gått för långt och sänker blocket tills där du kände stabilitet och avslappnad. Så skulderna, de får följa med fram och upp. Du ska liksom inte sänka axlarna utan du ska låta axlarna följa med om det ska kännas skönt. Eller ja. Skönt, men typ inte som ett tvång i alla fall. Och du har 3. 2. In mot mittlinjen. 2,5. 1,5. 1. Och kom ner. Så känner du att det är förvirrande att hålla kontakt i hela kroppen när du står upp. Så lovar jag att det kommer bli 1000 gånger mer förvirrande när du kommer upp och ner. Blocken åt sidan. Ställ dig i din krigare 2. Hur nu du gör din krigare 2. Gör en sån här fuskmatta. Så ett tips kan vara häl, framre häl, linje med bakre hålfot eller bakre häl. Kanske behöver du bredda ännu mer. Det som känns stabilt och bra så du kan hålla de här 4 punkterna i fötterna ner. Lyft upp genom benen. Så styrkan vill komma ut genom benen fast du också hittar lyftet upp. Dra insida eller fötterna in mot varandra, armarna ut. Slappna av i nacken. Här jobbar vi också på finkalibrerad kontakt i den här kroppen. Men väcka upp styrka, närvaron i benen som definitivt behövs i ett handstående. När du hittat din stabila grund i benen så kan du bjuda in en dansande krigare. Först omvänt krigare, sen förlängd sidovinkel. Så benen rör sig inte i överkroppen. Och jag går mer från sida till sida än fram och bak. Och du har 3. 2. Fram med knät helt stilla fast kroppen rör sig. Sista omvänd. Rätt ut främre benet. Tårna åt samma håll. Händerna mer in. Bena, eller knäna pekar i samma linje som tårna. Och så kan du gå lite sida sida. Slappna av. Vila armarna. Sträcker ut armarna. Höger hand, jag speglar dig. Höger under vänster. I Garudasana eller örnarmar. Handryggar mot varandra eller handflator. Lyft upp och cirkla. Byt håll. Öppna. Nu går vänster under. Handrygg
eller handflata. Upp och cykla. Byt håll. Stabila ben. Öppna, krig åt andra hållet. Okej, så börja från fötterna. 4 punkter varje fot. Bena starka ut, fötterna suger in, stabil grund. Så hur kan du hitta känslan av mittlinjen, som att du kramar mot blocket fast blocket inte är där? Dansande, så först omvänd. Och sen förläng sidovinkel. Omvänd. Sidovinkel. Och det är alltid helt okej att göra färre eller fler, att göra långsammare eller snabbare. Så jag erbjuder ramverk. Du gör din grej. Kommer upp. Kliver ihop. Hämta dina block. Så, vi börjar med vänster fot fram. Spelar ingen roll. Du står typ höften sämre än fötter. Höften typ parallell med kortkant på mattan. Jag ställer fram blocken. Och så släpper jag blocken. Händerna på höften. Hitta kram in mot mittlinjen för att bli lång. Från höften följer jag fram. Så benen trycker ifrån varandra och fötterna suger in mot varandra. Jag vet att det låter som att det liksom går emot varandra, men jag lovar att det gör inte det. Det kommer hjälpa dig att bli stark. Antingen stannar med händerna på höften eller så sträcker händerna fram. Vänster fot är fram, så vänster höft drar du bak och upp mot taket. Kanske händerna ner. Och så har jag lite sida sida. Märk om när du kommer mot blocken eller det du använder, att du liksom faller hela ryggen. Eller om du kan behålla den här aktiviteten, längden ut, fast du har blocken eller stöden som hjälp. Kommer upp, byter. Så andra foten fram och bak. Hittar höften. Alltid ljudeffekter. Jobba fötter emot varandra, starka ben ut. Händer på höfter eller upp och fäller fram. Så rumpan vill bak, huvudet vill fram. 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 Höger fot är fram. Höger höft om den ska gå ut åt sidan. Så du trycker den in och bak. Och kanske händer ner på blocket utan att kollapsa. Längd. Längd. Helt okej att böja främre ståbenet för det du behöver för att komma ner mot ditt stöd. 3, 2, 1. Kommer upp. Bort med blocken. Nästa övning är krigare 3. Mot en vägg. Och det här kräver ganska mycket rörlighet, men framförallt andetag. Så att du inte behöver bli frustrerad och arg på själv. Första gången jag gjorde det, jag bara hata livet. Är inte riktigt så, men det var väldigt irriterande. Så du börjar med att ställa dig typ en benlängd bort. Nu vet jag att kanten på mattan, då är typ en benlängd bort. Om du vill kan du ta hjälp av stol eller block eller någonting framför dig. Händer på höften. Börja stå på vänster fot. Luta mig fram. Bak. Så märker jag nu här att det här blir alldeles för tungt. Så kan jag gå lite längre fram med ståfoten. Fötterna fortfarande höftbrett isär. Bak. Händerna på höften eller ner på blocket för att hitta mitt L, min stabilitet. Böjer ståbenet så jag kan liksom trycka ifrån och växa upp. Och så släpper jag blocket. Starka ben. Bakrefotens lilltå pekar ner. Och det är 3. Det är 2. Vänster ståben in. 1. Och kommer upp. Och nu speglade inte jag. Det var dolt av mig. Så det här är min vänster fast du ser som höger. Ta bara en fot. Och gör det. Okej, höftbrett isär. Nu står jag på höger som ser ut som din vänster. Jag lutar mig fram, foten bak. Jag kan börja ta hjälp av blocken. Och vad jag menar med rörlighet är att om du har begränsad rörlighet bak sedan ståbenet, då kan du böja lite på det. Att sträcka ut det kräver lite mer rörlighet. Ståbenets höft kommer ploppa ut så du trycker in det. Och sen lyfter upp dig själv. 3. Trycker, lyfter foten in i väggen. 2. Står foten ner i golvet. 1. Och kommer ihop. Snyggt jobbat. Benen är klara.